Nu kan du ropa. Hej, hej! Åker vi. Tagit mig till Gävle och Brynäs IF, klubben som andas hockeykultur med stort K, men som har haft det riktigt tufft några säsonger här nu. Så nu vill jag ju ta pulsen på just den här kulturen och även höra hur Brynäs IFs. Så nu vill man ju höra hur de ska ta sig till toppen igen och även känna pulsen på just den här hockeykulturen. Nu kör vi! Brynäs och hockey hör verkligen ihop med varann. Klassisk, anrik och framgångsrik förening med 13 SM-guld och massor av hockeyhistoria. Laget är populärt över hela Sverige efter storhetstiden på 60- och 70-talet. Och snackar vi trogna supportrar är Pantertanterna en given och känd faktor när Brynäs spelar SHL-matcher. Patrice, det här är ju en speciell plats för er i arenan. Här brukar ni hänga mycket. Precis, det här är liksom starten på matchkvällen. Här samlas jag, Yvonne och Rås, som är Pantertanterna. Och står här och snackar med gamla legendarer, Inge Hammarström, Tord Lundström, Salming och alla möjliga som är här. Lars-Göran Nilsson. Vi hänger på låsen när de öppnar, så vi är alltid först. Först och sist. Här jobbar vi lite pompoms. Är det alltid samma grejer, eller hur? Ja, nu har det väl blivit liksom. Det är ju tröja, hatten är ju viktig. Det har väl blivit som ett litet kännetecken att vi har hattarna. Sen är det Yvonne och jag som kör pompomsen. Så det blir ju ibland att man ställer sig upp och gör någon spontan dans. Det är bara du och Yvonne som kör pompoms. Ja. Det gäller att hänga med här. Jajamän. Visa vart ni sitter. Precis. Jajamän, man är laddad. Här, 19 är jag. Ja. Sen har vi, den här brukar vara, kallar jag för väskplatsen. Ja, men då sätter jag mig inte där. Och här brukar Yvonne sitta. Men hur många år har Pantertanterna funnits? Oj, jag vet faktiskt inte riktigt hur många år det är. Men det är ett bra många år i varje fall. Jag har sett många spelare passera och bli kvar i Brynäs. Exakt. Ja. Men du har ju bra plats här, du har ju full koll. Jajamän. Rad 3 bakom spelarbåsen. Precis, och så har man grabbarna här nere och man ser vad som händer och så. Ändå närheten också. Ja. Sitter man högre upp, okej, du ser ju spelet på ett annat sätt, liksom positioneringen och sånt där, men det är en annan närhet här. Men vad betyder Brynäs för dig? Det betyder ju jättemycket. Alltså, dels är det, man kan säga, som en ventil också. Man jobbar och gör massa saker annars och så på hockeyn, då bara slappnar man av och bara tänker hockey. Ja. Så att det blir som en, jag vet inte, livsstil kanske. Ja. Väldigt mycket kultur i den här klubben. Absolut. Alltså det var många SM-guld. Nu har det gått lite tyngre här. Ja, nu var det ju. Hur känns det för dig? Ja, alltså det är alltid roligt om det går bra. Ja. Alltså, jag tror inte någon av spelarna går ut på isen och känner att idag vill vi förlora. Utan alla går väl ut. Men sen så går det inte alltid som man vill. Men 2012, då var man ju här vid... Ja. När det var. Och då var det fart i arenan kan man säga. Ja, vad kul. Anton Rödin växte upp i Stockholm men flyttade som ungdomsspelare till Gävle och Brynäs. Och förutom kortare utflykter till Kanada, USA och Schweiz har han blivit kvar i Brynäs. Men han har inte spelat hem något SM-guld och som kapten känner han av ansvaret att leverera. Man spelar för att vinna. Ja. Så att, du vill ju alltid vara med och vinna, men du måste vara realistisk också. Vi var i kval förra året. Och någonstans är det mycket nytt folk, det är nya tränare. Och för en gångs skull så är de ju kvar i föreningen också. Mm. Det har varit bytts mycket fram och tillbaks. Mycket folk i kansliet också. Johan sportchef, ny styrelse, ny klubbdirektör. Så det känns ändå väldigt positivt och det ska bli en rolig resa. Hur var sommaren? Alltså efter vad ni gick igenom där i playout. Liksom. Hur mådde ni? Hur mådde du? Det var ju en sjuk känsla. För när slutsignalen gick...
eller när vi gjorde målet där, för det var i sudden till och med, så var det var ju nästan inte ens glädje, det var bara lättnad liksom. Mm. Och det kändes konstigt i liksom ett par veckor efter. Mm. Så den var jobbig, det var den. Efter säsongen som var förra året, klarade precis kvar, det är ju såklart lång väg att bli ett topplag igen. Alltså, vart tycker du själv att ni i Brynäs är just nu? Nej, men någonstans så handlar det väl om att ta steg framåt. Man kan inte förvänta sig att det blir ett jättehopp, utan sakta men säkert göra saker bättre hela tiden. Allt ifrån saker på kansliet, hela vägen ner till isen liksom. Jag tycker att den här säsongen var ett steg framåt också. Mm. Spelmässigt, resultatmässigt också. Vad tycker du största skillnaden i år då, i föreningen än förra året? Att det varit som dåliga resultat direkt. Med nya tränare och ett spelsystem som var tufft för laget att spela helt enkelt. Nu i år så har vi fått en tränare som jag tycker är otroligt bra och kunnig. Ja. Han har ju OS-guld nu och han kommer med ett lugn och man känner också att han är otroligt kunnig. Det gör att man själv kan vara väldigt lugn, bara koncentrera sig på spelet och bli bättre varje dag liksom. Mm. Hur långt borta tror du Brynäs är att man får hänga upp ännu en vepa här med ett litet SM-guld? Där, va? Då är det något år kvar på kontraktet. Står du där med bucklan? Är det det du siktar på? Det är klart man gör. För gör det i laget som man älskar skulle vara otroligt drömt om som man var liten. Ja, Anton. Det blir ju lite utmaning här nu. Ja. Bästa fem puckar ska vi sätta då på guden. Bästa five packs. What do you think? I'm the favorite or Anton? I think Anton. Yeah, that's right. That's her. I'm the underdog here. Vinnaren startar. Yep. Plockans krysset 5 av 5. Oh, den där lilla. Woohoo! Du kör liksom den. Lite specialare. Innebandyskott. Innebandyskott. So much pressure. Ooh. That's a good save. Samma igen. 1-0. What is this? What's going on here? He's good. He's good, yeah. Oh. Där sitter det. Det där var med flit. Lågt på plocken där. De här nya målvakterna, nu kommer vi ha en som kommer bara högt. Ja, det är sms. Det är sms. SMS, ja. 2-1, puck nummer 3. Men... Du är tre likadana. Men... Så jag skjuter lös. Ja, det är inget. Måste använda flexen, eller? Ja, det är, jag är van med träklubbor. Ja, okej. Okay. Min ålder. 3-1, puck nummer 4. Come on! Oh! Big save, big save. 3-1? Ja. Shit. Jag provar något nytt. Jag provar något nytt. Snygga till siffran lite. Gå högt då! Ja. Men där, man lägger den under armen ändå. Mm. 3-2. Ändå hur mycket hade du betalat? Du körde ju 3 likadana skott. Jag trodde han skulle vara med på den. Jag har ändå kört dem där. Det är det enda skottet jag skjuter. Mm. Dragskott, första. Ja, tack så mycket och grattis. Tack. Thanks, good year. Pay later. Thank you. Efter en turbulent tid på tränarpositionen satsade Brynäs den här säsongen på finske Mikko Manner. Och att säga populär räcker inte. Manner har charmat den kräsna hockeystaden Gävle totalt. Varför blev det just Brynäs? Det kanske därför att de ringde åt mig. Ja. Det var så enkelt? Ja, det var så enkelt. Vad visste du om Brynäs innan då? Hade du koll på Brynäs? Ja, men jag är hockeyromantik. Jag har kollat mycket SHL. De sista åren har jag visst vet vad hände där. Och jag känner till Josef Pumedien, han har varit i Uleå på Ringärpet också. Jag har kompisar som är bra kompisar med Hans. Och jag följer de kvalerna förra året och följer slutspel. Du har killkompisar som spelar här. Ja. Mika Koivisto är från Vasa, han spelar i Växjö. Och sen när du är i landslaget så måste du följa hela tiden vad händer. Så, just det, en koll. Ja, så jag hade bra koll och sen Brynäs, jag visste du vet, Niklas Bäckström och allt möjligt. Och sen vad har hänt här, att de har varit i final, de har vunnit 2013, allt 12-13 säsongen sist. Och sen också att den legendariska klubben som har haft lite turbulens sista åren. Hur trivs du?
Ja, jag trivs jättebra och speciellt nu när vi har klarat att stanna i ligan nästa år. Men hela varför jag kom hit, det var en dröm för mig som tränare att ta nästa steg. Okay. Jag var 8 år i finska ligan som första assisterande och sen huvudtränare. Och det var lite tid att få någonting nya in. Och sen när den här kom så snabbt så du kan inte bara tacka nej där. Men jag har känt en stöd. Och du har gjort det här i stan? Hela tiden på supportarna och alla. Och sen jag fick min kompis Ari-Pekka Pajuluoma med mig, så han har varit duktig partner för mig. Att vi har byggt upp, tänkte liknande ishockey, lite finska stilen, blandat dit i svenska. Och nu känns det bra. Men hur är du som människa? Kan du lämna hockeyn på ishallen eller tar du med den och tänker på den hela tiden? Eller? Ja, det är inte så lätt att lämna. Lämna den dit. Att när du är riktigt passionerad ishockeykille så det är 24-7. Ja. Det är bara så. Känner du att du gjort stort intryck i hockey-Sverige? Du har ju verkligen blivit charma hela hockey-Sverige med din personlighet. Jag vill vara som jag är och jag vill att mitt spelare också som de är, att om du får visa känslorna, bygga karaktärer, vara ärlig, lyfta handen upp när du gör misstag själv, att inte bara säga att det var ditt fel. Ja. Så också alla hoppar med och sen kanske vi har lite bättre möjlighet i långa siktig lyckas en misslyckas. Hur nära vill du vara dina spelare då? Vissa tränare vill ha dem lite på distans och vissa vill närmare och prata mycket. Jag vill vara en av dem. Ja. Jag vill vara en som kille i laget. Mm. Men jag vet mina ansvar, att jag måste vara den kille som gör den beslut. Och jag måste ta hårda besluten. Hårdast är varje gång den att du har bra killarna som kämpar hårt. De gör allt, de ger allt och sen får du inte sätta dem i spela. Ja. Det är det hårdaste som empatisk kille som jag måste gå igenom. Men det är också rollen som kommer med när du har ansvar. Ja. Så du måste ta den också. Vi ska kunna stå här och prata hur länge som helst. Men vi får sätta stopp där. Stort tack och lycka till. Tack så mycket att ni kom. Hon blev landets första kvinnliga sportchef för ett herrlag på elitnivå i Hockeysverige. Efter 13 år som spelare i Modo och 3 i Brynäs blev Erika Gram kvar i Gävleklubben för att styra elitlagen på både dam- och herrsidan. Om vi tänker mig och Johan så båda ganska ny liksom i SHL, liksom just i sportchefspositionen och sådär. Så att vi har hjälpts åt i de mesta frågorna, men sen har det blivit ganska naturligt att han är närmare laget och han har mer liksom kompetens utifrån från herrhockey. Så då. Vi är ganska lika utifrån att vi har ett enormt driv och båda vill framåt och utveckla saker. Men sen som personer och kompetens så är vi ganska olika och det, så vi kompletterar varandra väldigt bra. Jag är ju lite mer kanske system, struktur, organisation och han brinner mycket mer för att kanske bygga lag och liksom mer hockeyspelandet. Mm. Så jag tycker ändå att vi har hittat våra roller ganska bra. Du har ju faktiskt brytt en ny mark i hockeysverige eftersom du är första kvinnan som jobbar som sportchef. Jag är ju ingen renodlad sportchef utifrån att jag springer ner med laget varje dag eller pratar med agenter eller att det är jag som ansvarar helt och hållet för lagbygget, utan vi jobbar tillsammans och jag tror att vi försöker jobba på ett nytt sätt, ett annorlunda sätt. Utifrån att man är först, det är väl alltid kul och jag tycker det är inspirerande. Och eftersom att jag har spelat själv hela livet bara med killar så tror jag att det är naturligt för mig bara. Utan jag brinner för mitt jobb, jag brinner för mina arbetsuppgifter och det är det som driver mig. Och sen att jag är kvinna och att det är mycket män, det är klart att det är annorlunda. Men det är, kanske många tycker att det är annorlunda, men för mig är det inte annorlunda. Så det är det som blir liksom den här balansen. Ja. Härligt. Stort lycka till. Ja, bara det. Lycka till. Lycka till, ja. Det är bättre än lycka till då. Ta med det. Lucka till. Lucka till. Som spelare var han en kämpe och en retsticka för motståndarna som mötte Brynäs. Och efter totalt 10 år i klubbens A-lag som spelare fortsätter Johan Alsen att gå till rinken. Men nu i alla fall lite mer till kontoret än sin gamla plats i omklädningsrummet. Vi pratar mycket om tillsammans. Folk ska må bra, gruppen ska funka, man ska gå ut i krig tillsammans. Man ska, alla de där värdena och liksom få med. Det låter ju klyschigt, men de här mjuka värden. Och där, med det sagt så vill vi vara en bra spelare med bra karaktär. Folk som gör andra bättre. Folk som vill bidra till att den här kulturen byggs upp nu. Sen är inte jag blind och vi blind heller. Vi behöver fylla på lite framåt. Vi tycker att Greg och Anton har varit lite ensamma. Fått burit mycket på sina axlar. De har gjort det med
den äran ska sägas, både poängmässigt men även men allt annat också. Bertilsson kan väl ingå i den gruppen. Vi skulle behöva någon till back som är riktigt offensiv. Men då, det blir lite klyschigt också, men vi säger ofta i intervjuer att vi vill spela med pucken. Mikko säger ofta, jag vet inte om du hör intervjuer, säger han, vi spelar bra med pucken, säger han. Och det, då behöver vi också rekrytera spelare som kan spela med pucken. Så det är också två kriterier i alla fall. Man kan spela med pucken, att man är en bra lagkamrat och vill bidra till en vinnarkultur. Ja, och för att rekrytera spelare man vill ha så här så krävs ett stort kontaktnät, har förstått, när man jobbar som sportchef. Mm. Och du är ganska ny i det här. Mm. Hur har du byggt upp det och vart ligger du i fas där? Liksom? Mm. Ja, men kontakterna, då kanske många ringer till rådgivare eller sina kontakter. Så jag ringer till spelarna, jag känner ju spelarna. Ja, eller så känner jag direkt. Någon som känner dem. Så jag går ju fel väg egentligen. Jag får ju själv varannan dag att jag har ringit till spelare. Okay. Nej, men så kontakterna, det är klart att jag, när du säger så och rådgivare och sånt, så man känner ju ganska många, du vet ju du som har varit i hockey, man vet ju vilka många är kanske på ett ytterligare sätt. Då. Så jag får ju ändå bygga mina djupa relationer med alla. Från start egentligen. Mm. Så det är väl helt rätt. Sen har inte jag levt i något annat än hockeyvärlden sedan jag var 3 år. Nej. Så att jag skulle vara helt utanför den här bubblan, det tycker inte jag stämmer heller. Men som sagt, relationerna ska byggas djupare. Där har väl jag ett arbete som ska göras och har påbörjats. Såklart. Ja. När vi pratar Brynäs veteraner är Simon Bertilsson given. Den tuffa defensiva backen från Karlskoga kom till Brynäs redan som 16-åring. Och förutom en enda säsong i KHL har Bertilsson blivit Gävle och Brynäs trogen. 13 säsonger i A-laget och ett SM-guld. Även om de senaste säsongerna mest betytt bottenkamp i en krävande hockeystad som Gävle. Det går så himla fort. Sen har man varit här länge och träffat på mycket spelare så som du. Och... Mm. Så nej, åren går alltså. Har Brynäs alltid varit laget i ditt hjärta liksom, som ung också? Nej, inte som ung, men sen kom jag hit och fick bra omhändertagande och gillade stan och klubben. Så nu betyder den jättemycket. För det första att jag träffar mycket bra vänner och skaffa flickvän och bilda familj här. Så det är väl hockeyspelarna som jag spelar med i juniorerna och de jag träffar runt om som har gjort att jag trivs så bra. Sen att jag har fått spela hockey och haft både bra och dåliga säsonger. Mm. Så det är klart att klubben betyder mycket. Kan du koppla bort det här hockeyn utanför isen? Nej, jag tror jag är ganska dålig på det faktiskt. Jag vet bara förra året att då låg det och gnagde liksom i bakhuvudet att man visste att chansen fanns till att vi skulle spela kval och den fanns även i år, så är det klart att det finns där. Så när man har spelat så mycket så blir man som föreningen och man vet vad som händer om man skulle åka ut också. Så det är många som tappar jobben och så runt om, så det är väl de man spelar för också. Mm. Känner man en liten press när det väl börjar gnugga lite dåligt? Vi har mycket fans och runt om hela Sverige och ibland är man väl inne och läser lite och ser vad folk skriver, så det är klart att pressen, den ska vara här och man ska kunna liksom facea den också. Så det är klart det är press, men det är mycket har man på sig själv också. Dagen är till ända i Gävle och hos Brynäs IF. En klubb som jag känner jobbar stenhårt med att sätta något nytt både på isen och utanför isen. Men jag tror att det kommer att krävas stort tålamod för att ta steg för steg mot toppen av SHL. Och så vill jag ställa mig hyllningskören till tränare Mikko Manner. Vilken fantastisk människa. Man vill bara ge en stor kram. Nej, dags för mig att dra till nästa klubb. I nästa avsnitt av Road to SHL. Man känner ju bara med att rulla in bilen här att det andas ju bara hockey. Ja. Det känns som att våran läktare är ganska inkluderande. Självklart så tror jag att det har funnits åsikter om mig som person och mig som stockholmare. Knuts. Nej, jag sa det till här innan, jag vet inte, du garvar. Ja, du får skratta igen. Ja, men nog. Tjenare! Det här blev inte alls bra, säger han. Du måste veta själv vad du heter. Nej, jag har inte kommit på namnet. Det här är ju en unik klubb på ett sätt tycker jag, för den har en så jäkla stark historia. Vart firar man inte SM-guld? Kör dit någon traktor eller någonting och får stå på flaket.